Hallå och varmt välkomna tillbaka till Paranormal Family Crew. Idag har vi tagit oss till Karleby tingshus och ska utreda här. Ja, det är byggt i början på 1700-talet. Men vi vet inte när sista tinget var. Nej, det kunde de tyvärr inte berätta. De visste inte själva. Nej, men och som många gånger förr så åker vi förutsättningslöst till vissa ställen. Vi har inte så mycket kött på benen vad som kan finnas här. Om det ens finns någonting här. Men vi har ett ställe att utreda. Och det är ju det som är. Ja, precis. Och det är fantastiskt kul att oavsett om man vet någonting om ett ställe eller inte vet så åker man dit och får göra en utredning. Precis. Men då tycker jag att vi drar och käkar. Håller med. Kurra lite i magen. Ja, nu kör vi. Nu kör vi. Jaha, då har vi käkat och nu har vi dragit igång här. Kan någon göra ett högt ljud i byggnaden så vi vet vart du är? Vad var det som lät bakom dig? Jag hörde också någonting bakom mig. Ja. Det lät som ding-dong. Ja, och vi har ju riksväg 70 precis bredvid byggnaden men det var ingen bil. Det lät lite som nästan som en klocka på något konstigt vis. Jag vet inte, det var... Men det är ju en klocka här. Va? Var är en klocka? Vart är en klocka? Men den har stått så där hela tiden. På strax efter 5. Tyst. Du gick. Hörde du inte? Jo, men vad var det där? Det var en PSD? Ja, millimetern eller PSD. Jag tror att det var ute där. Det lät där ute. Ja, okej. Jag kan gå runt där. Ja. Där har vi Jo, men hörde du det? Drrrr. Ja, jag hörde. Vad sa du? Ja, jag hörde. Åh, vilka chills jag fick nu. Riktigt sån goosebumps. Ja. Går jag upp på vinden och testar lite. Så att, om jag har någon med mig här. Kan du komma till pucken som jag la ut där framför mig? Oj. Hej. Tack. Kan du komma tillbaks? Hej. Hej. Om du är kvar här uppe med mig nu, kan du komma tillbaks och göra så där en gång till. Visa de här fina färgerna. Alltså, jag har det så här mörkt. Det är som här min lampa, det är den där. Kan du komma tillbaks hit? Jag vill jättegärna bara prata med dig. Jag har även med mig en millimeter. Det är alltså en handhållen. Oj, REM-pod. Så kan man säga att det är. Okej, hej. Hej. Det är alltså 7,7 grader här cirkus.
Om det finns någon här uppe med mig, gör ett högt ljud eller gå upp på en mätare nu. Flickan, du som sägs vandra här i byggnaden. Det är bara rykten. Kan du komma och göra utslag på mätaren? Okej. 8,2. Det gick upp 2 grader från ingenstans. Va? Det är inte en sån skillnad här. Det är jättekallt här. Okej. Jag har aldrig varit med om det här. Aldrig. Men alltså, vad är det den blippar på? Det ljudet har jag aldrig fått på den här tidigare. Är det du som... Flickan? Den indikerar på tempen, tror jag. Men den diffar jättemycket. Nyss för 6 grader. Nu är det liksom 7,3 här. Va? Oj, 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 nu. Men... jag förstår inte vad det är som är tok. Okej. Oj, oj. Alltså den flippar. What? Oh. Nej. Gå bort därifrån. Alltså det här är sjukt. Den flippar. Totally. Var snäll och backa. Gör utslag på PSD istället. Tyst. Helt plötsligt. Indikerar alltså ingenting på tempen just nu. Den har stabiliserat på 7,3, 7,4. Nu är den på 7,1. Men det är ju någonting som manipulerar den här, för så här har den aldrig hållit på tidigare. Nu ber jag dig att gå bort ifrån den här. Nej, alltså. Den flippar totalt. What? Var snäll och backa. Tyst. Kan du få den att vara tyst? Tack. Om du är en flicka, kan du göra utslag? Är du en man? Är du en kvinna? Okej, här kommer den dumma frågan. Är du ett väsen? Fuck my life. Alltså jag är så mörkrädd också. Och sen är det ju verkligen becksvart. Ja, det är verkligen runt mig alltså. Okej, här var det helt plötsligt nu. Jag vet inte vad den indikerar på. Kan du vara snäll och gå bort ifrån... Gå bort ifrån melmetern. Var snäll och gå bort. Tack. Tack. Okej. Flickan. Kan du komma hit om det är du, flickan, i byggnaden? Det här har jag aldrig varit med om. Men jag känner ett riktigt obehag här uppe. Nej, det här...
Okej. Vi gör så här att jag går härifrån och sen skickar vi upp Annika. Då testar vi på det sättet istället. Så får periscopen eller PSD:n ligga kvar. Och se om den reagerar när Annika kommer. Så går jag så länge. Men... Ja, nu råkar jag komma åt den lite väl mycket här. Och 2 milligauss. Ja, nu är jag på väg nerifrån vinden. Nu ska vi se här. Vad Annika hittar på för skoj. Kom tillbaka. Tack. Här har Annika kommunikation med någon som sitter på en stol. Ja. Oj då. Jag vill jättegärna att du går upp på den där vinden själv sen. Ja, jag vet. Ja. Jag kan säga dig att så som den här har levt om Mellemiten har jag aldrig varit med om. Nej, men inte på någon av de andra grejerna. Eller tog du med den annat upp? Jag tog med PSD:n, den gav utslag det första den gjorde. Jaha. Och sen efter det så var det den. Och den här var äcklig. Okej. Du kan få se själv vi ska ge dig lite uppmärksamhet. Precis. Tack. Har du fått någon information på vem det kan vara av flickan? Nej, för jag ställde den där först. Och riktade den in dit och började den spela. Sen så riktade jag den mot klockan, då blev det tyst. Så då tänkte jag, men jag testar och sätter den där mot stolen. Är det den här lilla flickan? Ja, jag tänkte vi gör så här. Vill du svara ja på en fråga, då får du speldosan att spela. Vill du svara nej på en fråga, då låter du den vara tyst. Så om du har förstått så kan du låta den vara tyst i 3 sekunder. Nej, låt den vara tyst. Så kan vi börja sen. Kan du låta den vara tyst en liten stund? Okej, låt den vara tyst så räknar jag till 3. När den har varit tyst i 3 sekunder, då kan vi prata vidare. Om du hör vad jag säger, kan du gå bort ifrån stolen så att speldosan blir tyst. Gå bort. Ja, du är nästan där. Det får bli lite längre först. Vi testar med den här också då. Ja. Du väntar lite då. Tack. Tack. Om du sitter på stolen så finns det en grön lampa där. Kan du gå till den gröna lampan istället? Oj. Så. Ja, från Karlsby skola, där PMB inte gick ett smack. Ja, inte en liten pling ens. Nu stänger jag av den här så kan jag kalibrera om den. Så får vi se om du är kvar.
Och den är alltså Ja, det är ju riktad mitt på väggen mot den här stolen. och det är liksom som en stråle, en osynlig ultraljudstråle. Och den spelar bara enbart om man bryter linjen. Jaha. Jag är lite sugen på om man ska gå och kolla Kinecten när man ändå har den där. Det är Stefan. Hoppas jag. Alltså den där är helt knäpp med mitten nu. Ja, övervaket tog ju när mellmitten helt plötsligt gick samtidigt där. Ja, men varför lyser den rött också? Jag säger den är helt knäpp. Det har ni aldrig gjort förut. Hej, den där har aldrig lyst. Oj, förlåt. Jag backar. I'm sorry, du får vänta med Kinecten. Sorry. Nej, då stänger jag av. Då stänger jag av den. Nu kan du komma tillbaks här. Så har vi en liten... Alltså den har flippat totalt. Har det aldrig låtit så där tidigare? Aldrig. Men det är ju tempen också. Ja, men jag säger, den är helt tokig. Ja, förlåt. Ska jag tända så du ser? Nej, jag ser. Men den vill inte starta upp längre nu. Det är alltså 21 grader. Kan du vara snäll att backa? Tack. Har du följt med mig ifrån vinden? Där har du PSD. Det räckte med att jag startade den så gick den 2 gånger så att jag ställde mig där. Sen stod jag här och den var bananas. Och där har vi som garanterat. Ja. Vill du att jag placerar om den här på något annat ställe? Ja, kan du göra. Kan du gå till antingen Nallebjörnen eller den här framför dörren som lyser med ett blått sken. Det blir det andra stavar som lyser i olika färg. Eller kan du tända ficklampan som ligger här på stolen. Tack. Tack så mycket. Tack. Kan du gå ett helt varv så du kommer till mig igen? Eller vill du testa någon av de andra sakerna? Vi har alltså stod flera meter därifrån, så det är inte jag. Kan du gå och tända ficklampan på stolen där? Tack! Står du där? Nej, kom tillbaka. Kan du komma närmare mig istället? Du behöver inte vara rädd för mig. Men jag ställer dit den här nallebjörnen. Nu tänker jag tända på, annars ser jag ingenting. Oj. Så. Kan du även ta på nallebjörnen som står bredvid den? Lätta uppe någonstans. Och som ni ser så står jag ganska många meter därifrån. Alltså det är... Vi står alltså uppe på en vidd. Där det inte finns ett endaste fönster. Det är så här mörkt. Det här är det jag ser. 2 små lampor i mörkret. Oh.
Det är som porslinskläder. Har du samma sak? Ja. Men när du var här nere själv då, Stefan? Så alltså får du någon känsla med att okej, du får liksom kontakt med dem, men det är gott eller ont? Eller är det den här flickan som Margareta pratar om? Nej, men så ska jag titta på den där så är det ju en mördare vi fått på halsen. Nej, men jag ställde bara en fråga. Det var det enda han spelat på, så att jag frågade om brott och så här. Och då svarade han på det, han. Man tar alltid det som en han. Ja, vad det för lätt? Vad fan? What the fuck? Det var någon som pratade typ. Jag vet inte, det var någonting. Ja, så titta om du kan se mina goosebumps. Alla mina chills. Ja, håret det bara står. Jag vet inte, jag ser inte. Jo, lite grann så syns det. Ja, det är svårt att visa. Men alltså vad fan var det? Jag vet inte. Det var ju fan inte hört på hela tiden vi var här. Riktigt. Det där är ju någonting som flyttar på sig. Nu ryser jag istället. Vad fan är det som låter? Ursäkta att vi svär och att vi viskar helt plötsligt. Det är bara för att man vill lyssna samtidigt. Det lät ju som att det var här. Ja, det kan ha varit någon galge som har varit mot varandra. Jag måste bara titta där. Nej, det var det inte. Det lät inte så. Är det någon som är uppe där runt stolarna där jag har placerat Teddynallen? Eller Teddypodden, Nallebjörnen. Kan du gå och ta på Nallebjörnen där uppe i sådana fall? Tyst direkt, Vik. Ja. Det är faktiskt ganska sjukt. För det var ju när vi satt bara 3 meter därifrån. Ja, alltså vi satt här inne. Här. Här på den här stolen satt Stefan. Och här satt jag. Ja. Skumt. Alltså, det var som att något flyttade sig. Va? Det var som att någonting flyttade på sig. Ja, det var det. Nej, men det där som vi precis hörde som var här utanför eller ovanför oss. Alltså, det var som att någonting flyttade på sig. Ja, det var skumt. Ja. Ska vi så här. Ja, men vi gör så här. Tack. Gå gärna tillbaka till den. Tack. Får gärna vara där hur mycket du vill. Det var det jag kände. Det var därför jag kände och sa det. Att du får gärna gå tillbaka till den där stolen. Är det där din stol? Är det där du brukar sitta? Ja, det var lite sjukt. Det var därför jag satte den där och sen sa jag kom tillbaka till stolen. Sen tog det en halv minut. Ja. Det var bara en känsla jag kände mig lite iakttagen. Men vet du vad du sa när vi var i Mälby? I Mälby? Då sa du uppe i soffan, då sa du att du måste bli bättre på att tala om saker. Typ när du får rysningar och sånt här. Du gick på din känsla där och ställde den där. Det är också att gå på att lyssna på sina känslor. Och på Jo, så är det ju. Och du ser, det tog en minut kanske max. Sen fick vi kontakt en sväng. Ja. Och den där är ganska svår att få. Ja, det är inte lätt alltså. Du måste ju vara så jäkla nära. Då har du ju visat hur nära man måste vara för att bara liksom få ytterst lite kontakt med den. Ja, alltså REM-podden.
Där kan du ställa in rangen så att den blir liksom 12 bredare. Det kan du inte göra på den där. Nej. Utan där måste vi liksom vara... Alltså för att få så där mycket utslag så måste vi kanske vara 1 centimeter ifrån den. Typ. Det är det som är. Mm. Hur låter det där igen? Ja, det är ett annat ljud, tycker jag. Jag hörde att det lät från elementen och grejer, men det låter inte som att det är luftelement. Nej, det är inte... Det låter så tydligt. Men direkt vi går ut här så är det tyst. Ser den är på väg. Jag tror det var att den kalibrerar. Klick på den. Och sen går den där nu för glatta livet. Ja, nu ryckte jag den där. Tack. Det Så. ser de som. Tack. Var det på något annat också vi har fått eller? PRPn, nej PRSen Jaha. lät i samband med att den började gå igång. Lite så här alltså, ja, men som det där lilla man måste vara nära bara. Ja, ja. Alltså det verkar som att de använder stolar som är utdragna. Ja. Inte som sådana här stolar liksom, som är inskjutna. Nej, jag stänger av den. Jag förstår vad jag tänker. Ja, men stora som är utdragna som de kan liksom gå och sätta sig i. Ja, precis. Det är ungefär som så. Att... Vi hade ju inte någon lång paus direkt. nej. Inte Jäklar vad kallt det bara här inne. Säger du? Jäklar vad kallt det bara här inne. Det är kallt i hela byggnaden. Ja, det är det. Har vi någon i stolarna här som kan visa sig? Ja. Här har vi något. Det är där. Den där jävla väggen. Mm. Det där vi har fått förut också. Det är ju där vi hela tiden hade haft PMB och gå och sen har vi haft millimeter som har där gått. Ja. Och hello welcome. Hello welcome också reagerat där. Ja. Så det är ju ingen rök utan eld. Nej. I alla fall. Precis. Ja, då har vi kört. Mm. En vända. Får köra till sen. Nu spelar den. Ja, det var spelrosan. Ja. För där har den varit tyst hela tiden tidigare. Ja. Det är vi. Den står här framför. Ska du sitta på den sidan? Annars ska jag flytta mig på den sidan för så att vi inte har... Tack! Nej, jag hade tänkt att stå upp. Ja. Mm. Jag har också någonting som kallas för K2-mätare eller EMF-mätare i min hand. Den lyser med en grön lampa. Går du upp? Tack. Tack. Den lyser just nu i grönt. Men det finns färger ända upp till rött. Kan du komma och
göra utslag på den här också. Det är Annika som gör så att den triggas. Hello, välkommen. Men då gör vi så här. Ja och nej frågor kör vi. Om du vill svara ja, då spelar du på speldosan. Vill du svara nej, så spelar du på något annat instrument. Är du ifrån bygden? Vad var det där? Det där var ett ljud som jag inte har hört förut. Nej, inte jag heller. Ding, ding. Jag tycker det här är faktiskt en... Jag vet inte varför. Tack. Men den där... Nu får jag så här... Jag fick få tunghäfta och jag får världens rysningar. Du får fortsätta när du känner att... Ja. Jag ska faktiskt, utan att vara otrevlig, men jag ska gå och flytta på... Nu är det jag som går förbi den där, men jag ska gå och flytta på den här. Ja, flytta på. För att när jag satt och drack vatten vid övervake så ser man liksom att det här, att det är liksom som att det är något... Jag upplever det i alla fall som det. Att det är någonting där. Det är liksom lite orrbär och lite sådana här små skuggor, alltså ljusa fenomen liksom som är där runt. Ja. Jag fick Okej. ju svara på det också. Ja. Jo, nu ska vi se om jag kan säga det här. Nu är du tyst PMB. Nu ska jag faktiskt säga det här. Alltså va? Alltså du skojar? Den är alltså riktad mot hörnet där borta. Ja, jag sitter här, hallå. Precis. Jag är 2 meter ifrån. Ja, det är inte du. Nu, tyst PMB. Nu. Alltså det, den det, vill. är bara, ja, men det är bara för att du säger att Ja. den ska vara tyst. Då Ja. triggar du den. Ja, men... Alltså det är ändå lite speciellt det här. Ja. Tyst nu, Teddypod. Tyst nu Teddypod, precis. Okej, jag försöker igen. Det är någonting i den här byggnaden som får mig... Jag vet inte, jag känner inte obehag så, men det känns som att det är någonting som inte vill att vi ska vara här. Okej. Och det har jag känt ända sedan jag var uppe på vinden. Ja. Fråga mig inte varför. Men det känns så. Ja, det är den känslan du får. Precis. Ja, den är precis lika riktig som någon annan känsla. Ja, och jag säger bara det jag känner. Det är någonting i den här kåken som jag känner att det vill inte att vi ska vara här. Den vill att vi ska åka härifrån. Och det är så jag känner. Jag skulle lätt kunna sätta mig i bilen och åka härifrån. Jag känner det. Nej, men jag känner, som jag sa, jag känner inte obehag på det sättet. Nej. Jag är inte rädd. Nej, det är Men det är ju... Du känner dig inte välkommen. Nej, inte för 5 öre. Nej, jag förstår. Nu ska vi köra någonting som heter Estes Method. Och det är ju du som faktiskt började att tala om det för mig för många gånger sedan när vi var på väg hem från en utredning. Att du tittar ju på mycket saker från USA där det här härstammar från början. Sen därefter har jag faktiskt LaxTon kört det. Men nu har inte vi någon riktig ögonbindel.
Vi har ett par gaminglurar som jag tog med mig hemifrån som vi ska testa med. De är ju i alla fall slutna, så det jag kommer höra, det är alltså det här. Ett vitt brus. De felinställda. Så. Precis. Så, där kommer jag höra. Så. Jag bara plugga in lurarna. Finns det någon här som vill prata med oss? Gå gärna till det vita bruset som Stefan lyssnar på. Får gärna säga vad du heter. Nej. Stefan. Vill du inte gå till Stefan? Vill du att Stefan ska vara själv i rummet med dig? Problem. Vad är det som är problem? Jan. Jan eller ja. Har du ett problem? Nej. Net kanske. Nej, jag vet inte. Har vi ett problem? Kan du säga vilken färg på lampan det är som lyser på bordet? Tack. Det var en färg, ja. Men kan du säga till Stefan vilken färg det var? Just det. Ja. Ja. Men säg till Stefan vilken färg det är. Finns en sak också på, ja, finns en sak på bordet bredvid Stefan. Kan du gå till den också? Kan du komma tillbaka? Måndag. Klart. Tack. Kan du säga till Stefan vilken färg som lyser nu? Fel. Ja, kan du gå bort ifrån den där? Kan du gå till teddypodden på bordet istället? Va? Nu har du dränerat hela det batteriet. Nej. En kvinna som skriker ja. Kämpa. En arm. Är. Jag vet inte riktigt vad du menar med det, men ryck Stefan i armen då. Nej. Kan du rycka, Nej. kan du rycka i teddypodden? Hem. Arm. Ett skratt. Är det här ditt hem? Om det här är ditt hem, kan du bekräfta det genom att gå och ta på nallebjörnen på bordet så den lyser i en grön färg? Är aldrig. Har du kommit?
Skrik ut ditt namn till Stefan. Har han Ola? Ola. Det var ett fint namn. Åh nej. Kvinnoskrik. Är du abort? Skön. Oj, oj, vad du pratar. Vem är du? Åh nej. Förlåt. Varför skulle du be om ursäkt? Behöver inte be om ursäkt till mig och Stefan. Du har inte gjort oss något. Mördare. Är du en mördare? Jag vill inte. Har du blivit Känns. Ja. Tack. Tack. Det är som kanske en portal. Ja. Eller någonting rakt där. Ja. Alltså det är samma princip hemma hos mig också. Ja, jag vet precis vad du menar. Ja. Att man ställer PMB:n och den går på typ hur man än vinklar den. Bara, är det precis mot ett och samma liksom ställe, spelar ingen roll vilken vinkel du ställer in så Nej. spelar den. Ja. Tack. Har vi testat Ja. haft Teddy på den där i närheten där istället? Ja, men har vi haft den någonting idag där? Nej, men det har vi inte haft PRSen heller. Nej, men vi ska testa Teddy på den kan göra innan vi går härifrån. Ja, innan vi går vidare till nästa rum, ja. Absolut. Och för er som undrar då vart syrran är så hon helt... Sitter vi i ett element här? Hon är lite frusen. Men så får det vara. Det är varmt och gött i ryggen. Du som spelar på speldosan. Kan du komma tillbaka till den här saken som du gick på alldeles nyss på bordet? Den som har en antenn på sig och lyser rött i en lampa. Den här. Precis. Kan du gå till den också? Då stänger jag av den här. Och sen gör jag ett annat test. Tack för att du spelar på speldosan. Förstår du vad jag menar så får den att spela. Tack. Det har ju faktiskt redan varit någon här som har dränerat hela mellmetern. Batterier där. Nu står det en annan sak där. Som den också faktiskt har indikerat på lite grann förut. På den där PRSen. På PRSen, ja. Där indikerar han ju första gången när jag var här nere själv. Och du var på vinden. Då fick jag ju som sagt det där vägskälet. Ska jag stanna här inne? Ska jag vara där ute för PMB? Ja, just det. Precis. Det är inte lätt att komma ihåg alla sekvenser på en kväll. För idag har vi varit med om mycket. Faktiskt. Alltså de här timmarna har gått jättefort. För att det har varit någonting i stort sett hela tiden. Det var första, halvtimmen, en timme. Som vi liksom kände lite sådär, ja men det händer ingenting. Sen valde vi att splitta på oss. Och sen dess har det varit hela tiden. Ja, vi har inte haft många pauser i vinter. Nej. 2 stycken. Och då har de inte varit så särskilt långa heller. Nej. För då är det någonting som har avbrutit hela tiden. Någon som har pockat på uppmärksamheten. Precis. Men känslan är lite... Eller det varit annorlunda. Ja, det blev lugnt. Alltså det känns... Vad sa du att det har varit? Ja.
Precis. Tack så mycket. Tack. Då har alltså den stått där i några minuter nu och inte spelat någonting. Precis, och den är riktad mot trappen. Upp på den där läskiga vinden ska vi en sväng också. Fast den behöver ju inte ha gått ut, den kan ju, eller gått upp. Eller Nej, den kan ha gått ner. Ja, eller kommit in från dörren och gått in mot andra rummet. Vad vet vi? Men om det är så att du kom in hit, kan du gå till någon av de andra sakerna som vi har utplacerade på golvet här? Det var jätteroligt att du kom och visade dig. Speciellt när jag sa som jag gjorde. Det indikerar ju lite grann på att ni är intelligenta och förstår vad vi säger. Och då blir det extra roligt. Om du inte är redan inne i rummet så snälla kom in. Tack. Tack. Tack så mycket. Kan du komma tillbaka och göra så där igen? Sånt där uppskattar vi väldigt mycket. Det var lite roligt för den gick ju först på den statiska och sen så gick de ju på REM-funktionen. Det är som att den där triggades där. Ja. Ser du den nallebjörnen där som står och lyser? Kan du gå och ta på den när du är jättesnäll så den blir att lysa grönt? Om du går dit och tar på den så får du också energi utav den. Får du mer kraft. Då är vi alltså uppe på vinden. Och finns det någonting här på vinden som vill prata med oss så har ni eran möjlighet nu. Precis. Det är ett par minuter ni har chansen att visa er. Sen måste faktiskt vi börja plocka ihop och göra ordning för att åka hemåt. Det känns lugnt. Det känns som jag sa. Melmeter när jag körde STS-metoden. Ja. Eller ja, lookalike STS-metoden och sen samtidigt som Melmetern gick där att det var liksom en urladdning. Ja, det var det. Sen har det varit lite smått efter det. Ja, det har varit lite... Tack. Tack! Lite smått efter det. Den står alltså där inriktad. Och där har den stått en stund. Och ni har ju hört, den har ju inte låtit tidigare. Tack! Gå in och kika så att det inte är någonting annat. Nej. Tack så mycket. Kan ni backa bort ifrån den så vi vet om ni förstår vad vi säger? Det var för att jag pratade om urladdning och sen det var då också den började. Ja, precis. Och det var det. samma sak nere. Och samma sak här uppe. Kan ni ta ett steg till åt sidan så att den får vara tyst en liten stund? Annars kan vi inte ställa några frågor till er. Förstår du vad vi säger? Kan du få den att vara tyst? Annars så stänger jag av den och riktar om den. Tack! Ja, precis. Usch, jag fick en obehagkänsla att någon skulle rycka igen dörren. Nu jävlar. Öppna dörren. Jo, men jag fick bara den. Nej, men alltså är det så är det ju så. Då är det ju bättre om man har den öppen den minuten vi ska ha kvar här nu bara. För vi vill ju inte bli, alltså skulle vi bli inlåsta här då har vi ett problem. Ja, och då kommer hon ju dock veta, eller vad var det? Ja, imorgon jag på eftermiddag. Jag vet. Exakt! Exakt! Så håll den där dörren uppe nu kände jag samma sak. Tack! Ja, Hade du tänkt att stänga dörren för oss? Får du att sluta spela nu?
Tack. Nu tänkte vi faktiskt runda av här. Ja, jag håller på att rigga här för outrot. Då gick den där igång. Men precis när jag startar kameran så slutar. Okej, tack. Nu går den också. Ja. PRSen. Ja. Tack. Jag hör. Tack. Så den där. Den Den syns inte. Nej, släck lampan och så. Nej, precis. Du vet, den är så här. Jaha, ännu en utredning till ända. Ja, men vad kul det har varit idag alltså. Ja, verkligen. Första 20-30 minuterna upp till kanske en timme händer det inte kanske överdrivet mycket. Men sen kom du på den briljanta idén. Vi splittar på oss. Ja. Och det var startskottet. Ja, men alltså, sen så var det någonting som pockade på vår uppmärksamhet i typ 2,5 timme. Och sen när vi kollade på klockan så var det liksom bara, oh shit, är klockan så mycket? Det var 12 helt plötsligt. Ja, alltså nej, det har varit superkul. Ja, den här utredningen, den bara Det gick så. svischade förbi och sen var den slut sen. Men det har varit alltså jättekul, verkligen. Hit måste vi återvända. Ja, absolut. Det har vi faktiskt redan pratat om också innan det här. Att Ja, ja. Verkligen en supergivande utredning. Det har varit jättekul alltså. Och Men det var som sagt, urladdningen var där med Estes-metoden som vi körde lite grann där som var en lookalike. Där var liksom millimetern som dräneras på batteriet. Jag vart helt... Alltså... ja, du sa att det var jobbigt. Nej, det var jobbigt. Det kändes inte ens som att det var min egen kropp när jag satt där. Nej. Men tusen tack för att du tittar på den här utredningen. Och jag hoppas att ni kommer tillbaks. Precis. Och det gäller ju faktiskt lite upp till er att det ska fortsätta kunna gå bra för oss och vi kan fortsätta göra det här. Så ni får jättegärna kommentera, dela, prenumerera och sprida ordet vidare om oss. Ja, och sen tumma upp klippet, tryck in notisklockan. Så... Och kommentera gärna också på vart ni vill att vi ska faktiskt utreda. För det är faktiskt någonting vi jobbar på. Vi har faktiskt ställen på G faktiskt där vi har fått tips. Då syns vi nästa utredning. Det gör vi. Ha det gott! Ha det gott!